Nu följer Nyhetshelgen med Ingrid och Maria. Hejsan, hejsan allesammans. Välkomna ska ni vara till ett nytt avsnitt av Nyhetshelgen. Idag med nummer 169. Jag heter Maria Selander, med mig som alltid min vän och kollega Ingrid Karlqvist. Hallå, hallå. Och vinden vänder igen, Ingrid. Ja, det är ju så poetiskt. Vi kunde ju ha valt något mer prosaiskt, men det var du som kom ihåg den gamle kommunistkritikern Bukowski, då inte Charles Bukowski. Nej, jag först trodde du pratade om Vladimir Bukowski, som skrev en bok med den titeln Och vinden vänder igen. Och vi ska berätta för er sen när vi kommer dit var det uttrycket kommer ifrån. Mm. Men vi menar alltså att när det gäller Ukraina och Ryssland-konflikten så håller vindarna på att vända. Ja, och detta illustreras ju av Daniels fantastiska bild som han har gjort åt oss med en Amnesty-kvinna som berättar intressanta saker i en ny, faktiskt, man tror knappt det är sant, dokumentär från amerikanska CBS, Ingrid. Mm. Det är ju ett av de många tecken vi ser på att vindarna vänder när till och med mainstream-medierna börjar backa från sitt fullständigt totala fanatiska Ukraina-stöd. Mm. Mm. Ja, vi kommer dit här om en stund. Könsbyta slut ska vi prata om en stund. Och vad menar vi med det då? Jo, det är alltså Storbritanniens största könsbytarklinik, Tavistock, som har varit föremål för väldigt kritik. Nu har fått veta att de ska stänga, men inte förrän till våren. Och det är inte så att det blir helt slut på könsbyten, men den här kliniken som har verkligen kastat sig över barn och gett dem könshormoner och sådär, de får inte fortsätta längre. Nej. Bra, tycker vi. Det tycker vi. Vi ska prata mer om det om en stund. Det är ju faktiskt en stor skandal. Det har ju varit känt med alla problem som finns kring Tavistock i, vad ska vi säga, minst 15 års tid i alla fall. AFS versus Pride. AFS hade ju valupptakt här i helgen och det är samtidigt som Pride-festivalen. Hur kunde de, Ingrid? Ja, det stora tåget gick samtidigt och Aftonbladet gick fullständigt upp i atomer och liksom typ att de vågade ju knappt paradera där när AFS befann sig några hundra meter bort. Som om AFS skulle gå dit och kasta sten. Men det var det helt andra människor som ofredade Pride-deltagarna som vi ska berätta om. Förvånande. Vi ska också berätta att idag är måndagen den 8 augusti 2022. Så vill vi påminna er alla att om ni gillar det ni ser och hör här idag så kan man med fördel gå in på ingridochmaria.se och stötta oss med en slant. Vi tar inte emot några som helst statliga bidrag eller andra mutor, utan vi är helt beroende av ert stöd för att kunna fortsätta vår Sverigeräddande opinionsbildande verksamhet. Mm. Om man skulle kunna säga det skulle vara väldigt intressant att låta Aftonbladet och Expressen och de andra vara utan allt mediestöd och bara förlita sig på sina tittare och läsare. På frivilliga donationer. Skulle de överleva? Inga betalväggar utan helt frivilligt. Ja, det skulle jag vilja säga. Det hade nog inte varit många minuter. Men nu Ingrid, vi ska ta så här redan initialt och kasta oss över AFS versus Pride. Kalabalik när valupptakten hölls nära Pride har du skrivit och du har redan berättat lite grann om
Högerextrema AFS håller möte in till Pride-paraden, skriver då till exempel Expressen. Och de får det lite grann att låta som att AFS hade valt den här platsen just för att på något sätt störa Pride-paraden eller ja. Precis, alltså det här, Gustav Kasselstrand har ju förklarat då att de hade väl ingen aning om att Pride-tåget skulle gå samtidigt. De frågar polisen, de hade egentligen velat ha en annan plats. Men så sa polisen, nej ni ska vara där. Mm. Det var Normans torg eller vad det var. Mm. Och de struntar väl i Pride-paraden. De har ju sig sagt att de tycker att det är väldigt dåligt att man drar in barn i den här verksamheten, och det tycker väl alla normalt funtade människor. Men jag tror det var Aftonbladet som var först med detta, men jag hittade inte den artikeln, så därför finns det en länk till Expressen. Och de ringer då upp Pride. Och vad säger ni om det? Att AFS håller valupptakt några hundra meter från er. Säger de det? Liksom, det är jättehemskt, vi dör redan. Ja. Vadå? Ja, Triffa Shakely som är förbundsordförande för RFSL säger att polisen kunde ge dem en annan plats. Deras närvaro symboliserar hot och oro för våra medlemmar och våra allierade. Det är olyckligt. Vi har yttrandefrihet och det är inte fel i sig att ge dem tillstånd, men de kunde fått en annan plats. Nu var det bara det Triffa Shakely som sagt var att de fick väl den här platsen tilldelat sig som förut var Rålambshovsparken, ja, kan jag berätta. Helt oberoende av er parad. Och de två sakerna har för övrigt inte någonting med varandra att göra. Hade det varit så att muslimska brödraskapet höll torgmöte precis invid, då hade ju jag varit mer orolig om jag skulle gå i den här paraden. Men riktigt vad de tänker sig att AFS ska göra åt mot Pride-deltagarna. Alltså, det är ju bara trams. Det är klart att de inte tror att de skulle rusa dit. Den där AFS eller kommentar var att de skrev på Twitter. Tips till alla familjer som närvarar på vår valupptakt på lördag. Ha noga uppsikt över era barn när ni rör er förbi Pride-tåget. Skydda dem mot HBTQ-lobbyn och den vulgära sexualiseringen av barn. Men det som var så väldigt intressant som jag hittade här nu alldeles för en stund sedan på Fria Tider, det är att det var ett gäng invandrare som gick till attack mot en transvestit i samband med Pride. Transvestiten stod på Sergels torg med en megafon och yttrade sig bland annat om islam. Och detta är enligt filmer som har lagts upp på TikTok. Vid ett tillfälle hoppade en i gänget fram och slog något i huvudet på transvestiten. Rätt åt den där emo-transbög-rasist-fittan. Ursäkta, men jag bara läser innantill. Står det i ett meddelande över filmklippet där en hånfull låt om homosexuella spelas i bakgrunden. Ja, och där avgjordes den striden huruvida det är AFS eller Pride-rörelsen som har rätt i att muslimer, många, inte alla, islam uppmanar muslimer att se ner på och tycka illa om homosexuella och transvestiter och allt vad det nu är. Ja, detta vet ju nog de flesta egentligen, inklusive personerna från Pride och RFSL, men av någon politisk anledning så väljer de att låtsas som att det är så kallat högerextrema som är ute efter dem. Ska vi prata lite snabbare också om att Ebba Busch gick i det här tåget. Gjorde alla partiledare utom Åkesson från riksdagspartierna. Ja. Men det hjälper ju inte, för de gillar ju inte Ebba ändå. Och jag såg att det var någon kristdemokrat som skrev på Twitter att det hade varit bitvis otäck stämning kring Ebba Busch. Folk hade skrikit, folk i tåget hade skrikit på henne, folk som stod i publiken hade skrikit på henne, någon galning hade kommit rusande med någon tygtrasa och sprutat vatten på dem och skulle precis torka av dem, kristdemokraterna som gick i tåget. Och sådär, så att det här med att fjäska för Pride, jag vet inte om det är en bra strategi. Nej, det är klart att det inte är, och det är väldigt tråkigt. Vi tycker ju rätt mycket om Ebba, vi tycker att hon är bra på många sätt. Men här i den här frågan har hon helt tappat kompassen. Inte för att jag tror att hon innerst inne vet mycket väl att hela den här lössläpptheten inom homolobbyn, än en gång, inte alla,
Men de pride-människorna och en del människor som lever så att de får apkoppor och sånt är väldigt, väldigt dålig och går helt emot Bibelns ord. Eftersom hon är kristen så är hon ju naturligtvis fullt medveten om detta. Och så har de ju hittat olika intervjuer som hon har gjort för Dagen och liksom, du vet, kristna tidningar. Där hon då har sagt att hon inte tycker att det är så trevligt och att barn inte ska dras in i det här. Men så vågar hon liksom inte sen stå för det. Så nu blir hon liksom illa omtyckt i båda lägren. Alltså HBTQ-lobbyn, de struntar väl i att hon går där. De tittar på vad hon har sagt. Mm. Och de kristna tycker, nej, varför går du där och fjantar dig och fjäskar och låtsas att du tycker att det här är, oh, det handlar bara om kärlek. Nej, det gör det inte. Det handlar om att trycka upp sitt eget utsvävande leverne i ansiktet på familjer och barn. Mm. Ja, precis. Om det verkligen hade varit så att det här evenemanget var helt opolitiskt och helt osexualiserat, om man säger så, alltså att det inte handlade om att alla, du vet, man ska vara naken eller halvnaken eller visa upp sina fetischer eller... Och om det bara var homosexuella, vanliga människor som gick och tågade och det här vi finns och vi har våra rättigheter, då hade jag haft noll problem med det här. Noll problem. Men problemet är just att det har fått en sån extrem vänstervridning, och också att det har blivit ett forum för att visa upp olika typer av, ja, vad ska vi säga, sexuella avvikelser eller perversioner. Det är hoppande hundar och det är... Hoppande hundar, kan inte du leta upp den bilden så vi kan visa den? Det var från England någonstans, va? Där det också har varit Pride och där två poliser står och håller i varsin människohund. Ja. Och som sagt, jag tror inte att... Det ser det ser obscent ut. Det ser fel ut. Liksom. På så många sätt. Dels att de då deltar i det här. Men också som jag skrev i ett svar på den som har twittrat det. Det ser ut som om polisen vill hålla publiken i koppel. Mm. Vad sänder det för signaler? Alltså, det är fel på så många sätt och vis. Vi kommer ju komma till det här med barn och transrörelsen om en stund. Och ungdomar. Jag tror att de flesta vuxna, även om man tycker att det är äckligt att se nakna människor springa omkring på stan och liksom så här med dildos och så är det ju ingenting man som vuxen kanske tar skada av, mer än att man som sagt blir lite illa berörd. Men vad har barn i den här miljön att göra? En av mina favorittranspersoner, som jag tror är en äkta transperson, Blair White, säger alltid i alla hennes poddar, så är hon mycket, mycket noga med att påtala: den här miljön är inte för barn. Nej. Har självklart aldrig varit, kommer aldrig att bli. Nej, och jag menar, hade det nu varit heterosexuella som höll på med sånt här, så hade ju alla sagt att absolut, är ni inte kloka i huvudet? Det är klart inte barn ska vara med där. Men så fort det då gäller en så kallad utsatt grupp, så går allt förstånd bort. Ja, men nej, men de är ju utsatta. De kan ju inte vara, det kan ju inte finnas pedofiler. Nej, naturligtvis inte. Alltså, det är så dumt. Det är så dumt, men ska vi ta och titta på ett litet klipp med vad Gustav Kasselstrand har att säga om vilken politik som AFS faktiskt vill bedriva, när det nu är så att de inte vill trakassera homosexuella, utan det är lite andra saker de vill göra. Ja. Gustav Kasselstrand, partiledare för AFS, vi är här på er valkickoff. Vad är det huvudsakliga budskapet som du vill ha sagt här idag? Idag drar vi igång vår valupptakt och vårt huvudbudskap är som det alltid har varit: återvandring. Vi kommer idag att lansera vår återvandringsturné. Jag kommer att presentera vilka datum jag kommer att vara ute i landet. Och vi kommer att lyfta den här frågan väldigt mycket i alla våra tal idag. Så egentligen är det inte så mycket politiska nyheter, utan vi står fast vid våra åsikter. Ni är ju ett relativt nystartat parti. Ni har en liten budget i jämförelse med de andra partierna. Hur prioriterar ni er budget och hur har ni valt att säga för att försöka nå ut på maximal effekt med den budget ni har?
Alltså vår budget är ju en bråkdel av de stora partiernas budgetar och det gör att vi inte kan göra ett landsomfattande postutskick. Det kostar många miljoner. Vi kan inte köpa reklam på de ställen som de stora partierna köper reklam på. Än som vi var tillåtna, ofta får vi ju nej. Så vi måste jobba på väldigt enkla sätt. Vi jobbar med en väldigt aktiv och underbar medlemskår som kämpar dag och natt med att dela ut våra valfoldrar. Vi är väldigt aktiva på sociala medier. Vi håller våra torgmöten i Stockholm och i alla län över hela landet. Men några dyra påkostade reklamkampanjer, det är inte någonting som vi lägger våra pengar på. Och hur tror du det går i valet både för AFS och om man tittar på i större perspektiv med regeringsbildningen, höger-vänsterblocket och sådär? Alltså allt pekar ju på att Alternativ för Sverige kommer att göra ett starkt val. De allra flesta tror att vi kommer att öka i valet. Exakt vad vi får är svårt att säga, men vi känner ju att vi har vind i seglen och att vi har gjort två starka val sedan vi bildades för 4 år sedan. Först i EU-valet 2019 och sen framförallt i kyrkovalet förra året. Så vi vill ju själva tro att vi är på väg mot vårt starkaste valresultat någonsin. Men ingenting är säkert och vi kommer behöva jobba stenhårt för det här nu den sista månaden. Hur det kommer gå i valet i stort? Ja, för min del är det ganska ointressant. Jag tycker att de partier som finns i riksdagen är så pass lika varandra. Det regeringsalternativ som erbjuds som motvikt mot Socialdemokraterna, alltså en regering ledd av Ulf Kristersson, har inget som helst förtroende för. Jag tror inte att de kan förändra mer än på marginalen. De har redan nu en budget som styr Sverige. Det är många som glömmer bort detta. Och de problem vi har i Sverige fortsätter precis som tidigare och bara eskalerar för varje dag som går. Och det är alltså någonting som sker med en moderat ledd budget. Så jag tror faktiskt inte att det blir någon förändring om Ulf Kristersson lyckas bilda regering och därför är jag ganska ointresserad av den delen av politiken. Ja, vad säger du om det? Att han är ointresserad av vem som egentligen styr landet? Ja, jag förstår vad han menar. Att det är bara gradskillnader i helvetet om det blir de rödgröna röran eller om det blir blågula gänget, därför att det är så det är så lite. Alltså båda sidorna är ju uppbundna av sina samarbetspartners på olika sätt. Mm. Och med sig på tåget har ju de blågula tyvärr bland annat Liberalerna. Mm. Och nu öppnar ju Kristersson för att de till och med kanske kan sitta i regering. Det kommer ju inte att bli kul. För nej, de har ju en massa knäppa idéer om både det ena och det andra. Så att jag tror han menar liksom att blocken är så låst. Liksom. Så det, och även sossarna tänker ju sig att de valfläskar ju på nu så det bara stänker åt alla håll och kanter. Men det kvittar ju vad de säger nu. Därför de, på sin sida har ju de Centerpartiet, Vänsterpartiet och Miljöpartiet. Så, ja, det är ju verkligen. Om sossarna så hade plötsligt förvandlats till liksom danska sossarna eller Dansk Folkeparti, eller det spelar ingen roll därför att de kommer inte kunna uträtta någonting ändå. Och precis som Gustav säger också, det är ju så att vi har en moderat budget redan som ligger nu. Och där, ja. Men får jag nu komma in med min synpunkt här, att jag tror att han har fel. Jag kan se två väldigt viktiga skäl till att få en blågul regering. Det ena är att sossarna, om de får sitta kvar, kommer att fortsätta pumpa in 100 000 nya människor om året. På 4 år blir det 400 000 till innan vi kan få fart på någon återvandring. Nummer två, det är ju inte säkert att en blågul regering verkligen drastiskt minskar det, men de har åtminstone sytt upp sig på att det ska minska. Och om det inte sker, då kommer folk att se, det hjälper ju inte med Sverigedemokraterna. Det blir ju ingen förändring ändå. Nej. Alltså måste vi rösta på AFS eller något annat av de partier stormkursen som verkligen förstår var problemet ligger. Att det inte bara är lite smink på grisen liksom, utan här gäller det att rycka upp problemen med rötterna. Mm. Ja, bra synpunkter Ingrid. Jag tar till mig dem och ska fundera vidare på detta. Du, nu ska vi ta ett grepp om det här som du har rubriksatt som slutet för könsbytarindustrin? Frågetecken. Mm. Mm.
Ja, det är ju en form förhoppning. Men vi ska ju säga det, det här brittiska Tavistock, Tavistock and Portman heter de egentligen, och de har funnits i rätt många år, va? Mm. Men inte varit inriktade på just könsbyte hela tiden. Men det har alltid varit en sån här globalist organisation. Och det är alltså, vad jag nu har förstått, världens största könsbytarmottagning. Det ligger då i London, och under åren sedan det här exploderade så har 20 000 barn behandlats, hör citationstecknen, där. Och de har som så många andra som jobbar inom den här industrin bara ägnat sig åt att bekräfta barnen. Mm. De har inte tagit reda på, har de några mentala problem, lider de av autism, ADHD, är det missbruk, är det något annat som gör att de mår så illa, och att det här med att de upplever sig vara född i fel kropp är någonting som de bara har fått för sig, som därmed ska, då tror de ska lösa de andra problemen. Nej, det har bara handlat om att barn så unga som 3 år har satts på sådana här pubertetsblockerare och sen på vad heter det, testosteron, ja, eller östrogen, beroende på om det är en flicka eller en pojke. Treåringar sätter man ju inte på pubertetsblockerare, men att de har påbörjat behandling av så unga barn. Som då, precis som du säger, bara har varit i den riktningen bekräftande. Helt i avsaknad av undersökningar kring, kan det vara någonting annat som ligger bakom här? Mm. Och statistiken talar ju sitt tydliga språk. Det har liksom bara formligen exploderat de senaste, ska vi säga, 10 åren. Mm. Någonting från att det var en handfull fall om året, några hundra om året, till... Ja, vad är vi uppe i nu? 5 000, 15 000 alltså, och det är också nästan bara flickor nu. Ja. Tidigare det har alltså helt vänt. Tidigare så var det oftast pojkar, och nu är det, jag tror, minst 70% av fallen är flickor, och ofta då tonårsflickor med olika problem, passar inte in, känner sig ledsna. Och vi har ju det mest kända exemplet, Keira Bell, som är en stor anledning till att Tavistock nu tvingas stänga. Du kan väl dra lite snabbt hennes fall. Ja, Keira Bell sökte ju då vård, hjälp, för att hon hade fått för sig att hon nog ville byta kön, kanske när hon var 16. Eller det var då de började ge henne såna här droger, stoppmedicin och så vidare. Hon skrev i ett fantastiskt blogginlägg som vi nog får länka till också i manus, tror jag, att hon innan hon började närma sig tonåren, så hade hon alltid varit en pojkflicka. Hon gillade att umgås med killar, spela fotboll, killkläder och typ. Och hon förstod ju också när hon kom upp i tonåren att hon var lesbisk. Mm. Och det här är det sjuka, Ingrid, att jag läste i någon av de här artiklarna att det har liksom nästan blivit ett internt skämt på det här Tavistock. Att snart kommer vi inte ha några homosexuella kvar. Nej, för exakt. Vi byter kön på alla bögar och flator, helt enkelt. Ja. Men hon hade olika problem, det var missbruksproblem i familjen, hon hade dålig kontakt med sin pappa, ganska så här tragisk uppväxt, hon hade en mycket allvarlig ångestproblematik, vilket är vanligt, och någon typ av ADHD eller på spektrat, alltså autism. Slutade skolan, satt bara hemma framför datorn, träffade inga människor. Och det värsta av allt, det var inte så att hon själv liksom så här, ja, men jag hade ju alltid tänkt att jag var en pojke. Nej, hennes mamma sa till henne när hon såg att hon mådde så dåligt, är det så att du egentligen känner dig som en pojke? Sen flyttade hon hem till sin pappa, och hans nya fru sa då också, du är kanske pojke. Det var det som födde idén i hennes huvud. Mm. Och så kommer hon till Tavistock, och då bara accepterar de att ja, men hon har alltid velat vara pojke, istället för att gräva i hennes historia. Mm. Och det som tog mig mest, alltså, när vi läste om detta, det var när hon berättade hur hon då fick frågan, när hon började ju sen på liksom testosteron,
Och till en början så blev hon då, fick hon bättre självförtroende och så. Mm. Därför det som händer när du sätter in sådana stoppmediciner, när du är kvinna så försvinner din mens och då går du igenom som ett klimakterium. Mm. Så från att ha haft vallningar och svettningar och liksom helt uttumpad och så fick hon testosteron och då mådde hon ju bättre till en början. Mm. Sen så bestämmer hon sig då för att hon ska ta bort sina bröst. Tack och lov så blev det inga mer operationer. För det hade ju varit katastrof. Men då får hon då frågan, vill du frysa dina ägg? För det kan ju vara så att när vi gör operationer så kanske de inte fungerar längre, äggen. Mm. Mm. Och då berättar hon ju det. Hon hade ju aldrig ens kysst en partner. Nej. Hon hade aldrig haft sex. Hon var 16, 17, 18. Och vadå barn? Nej, det är klart, jag vill inte ha barn, skit i det. Så hon frös inte in några ägg. Och detta är den stora tragedin i det hela. Det här gör man alltså mot barn, ungdomar som inte ens har haft en relation. De har aldrig känt fjärilar i magen. De har aldrig kysst en partner, om det så är av motsatt eller av samma kön. De vet inte vad vi säger. De vet inte hur deras kroppar fungerar. Och de tillåts att lämnästa sig själva. Mm. Ja, precis. Det var två grejer hon skrev där i det här. Ja, det var väl en Substack inlägg. Att dels då att hon, som många tonåringar, så snöade hon snabbt in på det här med att det här att byta kön skulle vara, det skulle lösa alla hennes problem. Och det var, hon var bara helt liksom tunnelseende i det. Mm. Bara fokade på det och liksom, hurra, då kommer allting som genom ett trollslag att bli jättebra. Och det, ingenting annat fanns liksom. Och sen också, precis som du säger, det här att, som hon också skriver, vilken tonåring kan föreställa sig, speciellt om man då är oskuld, kan ens föreställa sig att ha sex eller att, och än mindre att få barn, och alla de bitarna, det går inte, hjärnan är långt ifrån färdigutvecklad och en tonåring kan inte föreställa sig hur den kommer att känna när den är 25 eller 30. Det är det som är den stora skandalen, att på det här Tavistock och en massa andra könsbytarkliniker så sitter det vuxna människor som naturligtvis vet att de här tonåringarna inte förstår detta. Och ändå säger de, ja, du kan byta kön. Nej, det kan du inte. Om du som kvinna får en penis, den kommer aldrig att fungera. Det är bara en tygbit. Nej, det är ingen tygbit, men det är en skinnbit som hänger där. Den kommer aldrig fungera. Du får använda pumpar och allt möjligt och Viagra och allt vad det är. Och om du som pojke tar bort din penis och får någon slags vagina, så kommer du behöva ligga med dildo där i för typ varenda natt i resten av livet för att det inte ska växa igen. Det fungerar. Du kan inte byta kön. Du kan låtsas att du är det andra könet. Du kan stympa dig själv. Du kan ta bort dina bröst och din penis. Men du kan inte byta kön. Det går inte. Och det borde ju alla de här psykologerna och psykiatrikerna och sjuksköterskorna och läkarna som jobbar på Tavistock och alla andra. Det är det främsta. De ska säga det. Alltså, det här är så. Det kommer. Risken är att du förstör hela ditt liv och vi kan inte låta dig göra det innan du ens har haft sex och får sett vad du kan göra med din kropp, så kan vi inte ta bort de sakerna och ge dig en icke-fungerande kropp. Nej, då har de struntat i. De har inte, de är långt ifrån den enda detransitioner, som det heter, alltså när man byter tillbaka till sitt ursprungliga kön, som säger just det här att det var en total chock att upptäcka att nej men jag har ju inte blivit man på det här, eller kvinna då. Fast hon hade skägg. Vi kan visa den bilden också. Ja. Skägg och det ser ju ut, hon ser ut som en kille. Absolut, hon ser som man väldigt manlig ut, absolut. Men hon upptäckte ju då att hon inte kände sig trots allt som en man. Och då började hon förstå vad det var som hade hänt. Och också kunna omfamna det här. Men jag är ju en lesbisk kvinna. Ja. Och då var det ju så att 2020 så drev Keira Bell tillsammans med en annan kvinna ett mål mot NHS, alltså deras, vad heter det? Ja. Socialstyrelse. Ja, typ. Och de vann i första instans, alltså de bedrev process mot Tavistock.
Och de vann i första instans. Och alltså de vann så till vida att rätten förbjöd läkarna att byta kön på barn under 16 utan föräldrarnas godkännande. Mm, mm. Men i en högre domstol då, motsvarande hovrätten antar jag, eller ja, vad det nu kan heta i sådana civilmål, förvaltningsrätten, ja. Så följde hela på någon slags juridisk spetsfundighet att det kunde de inte fatta beslut om och så att nu får de ändå göra det. De får lov att ge hormoner till minderåriga utan att föräldrarna vet om det. Men det som var helt avgörande, det var alltså en rapport från barnläkaren Dr. Hilary Cass, som hon fortfarande håller på med vad jag förstår och sammanställa, färdigställa. Men det kom en interimrapport för ett tag sedan som var helt förödande för Tavistock, och där hon, Hilary Cass, konstaterade att den här miljön är farlig för barn och ungdomar. Ja, därför att alla som jobbar där har helt liksom hoppat på tranståget, som ju SVT så fiffigt döpte det till. Mm. Alltså den som sticker ut och säger, aj jag vet inte, vi kanske inte bor. Du är transofob och du vill inte barnens bästa. Så det har ju varit som en masspsykos där inne, att alla, det enda de skulle göra det var att byta kön på så många barn som möjligt. Så att liksom Keira Bells fall tror jag var helt avgörande. Jag tror det var det som ledde till att man tillsatte den här läkaren för att göra rapporten, som har faktiskt lett till att Tavistock måste stänga, men inte förrän till våren. Det är lite oklart varför de inte ska stänga förrän till våren. Det kanske är att de ska bygga upp andra kliniker runt om i landet, och då får man ju Gud hoppas att de tillsätter chefer till dem som förstår att här är det inte frågan om att byta kön på så många som möjligt, utan att hjälpa barnen som upplever att de har könsdysfori. Att hjälpa dem att se, vad är det som har påverkat detta? Kan vi hjälpa dig på något annat sätt innan vi börjar hugga penisar och bröst av barn? Ska vi säga ett litet klipp med Brett Weinstein och Heather Haying, våra kompisar från Dark Horse? Ja. Och de kommenterar detta. The infamous Tavistock Gender Identity Clinic in England. It is the big gender identity clinic, and it has taken a lot of flack from a lot of good people who have gotten no end of flack in return, has been ordered to shut down by next spring. Now, why by next spring? Why not right now? But okay. It's been ordered to be shut down, and this is extraordinary. So, yeah, go for it. Yeah, I just want to point out that the idea that this clinic is apparently engaged in procedures that are egregious enough that it needs to be shut down raises exactly the question about, if it needs to be shut down, what about the procedures that happen between now and when it is shut down? Right. And this is reminiscent of what happened as mandates were lifted over COVID. Oh, and so I want to point out, yeah, this is now a hallmark of how Goliath behaves when it's caught red-handed, right? So it can be caught, it can be forced to change course. It cannot be forced to admit that it is changing course. And the way it makes it appear that it's just simply involved in something normal rather than a tacit admission that it was full of shit is that it sets a timeline which makes it seem like, oh, this is just another, you know, bureaucratic date on the calendar, rather than, oh my God, this clinic has been injuring young people and needs to stop yesterday, not a month from now. Much less, you know, 8 months or, you know, whenever spring counts as, you know, I don't know, beginning of spring is still, what, 7-8 months away? Yeah. More than that. So I don't know. I mean, we need better language for this, but Goliath sucks is basically where I am with it. Yeah. Yeah, Goliath sucks, and it hides behind its own bureaucracy in order to maintain a semblance of business as usual. That's just the thing. It has a very, this is boring, business as usual. There's something in the future. It's not that it's happening tomorrow because we suddenly realize we're maiming children. Yeah. Exactly. So there are a lot of pieces of this story, and it is I will link to several of these in the show notes, and we're not going to talk a whole lot about it now, but I will show you, for instance, that I first heard about this from the Genspec press release, Zach, which you can show here, which is quite
quite careful and has all of these links on it, in which, so GenSpect is an excellent organization, which is at the forefront of the question of the conclusion that we should not be transitioning children and that we should not be encouraging children to question what they are on the basis of a fleeting, flight of fancy. But among what they have here, actually, if I may, Zachary, have my screen back for a moment. Thank you. They've got a Times of London article here. Tavistock Gender Clinic forced to shut over safety fears. This is published just a few days ago, July 28th. The NHS, the National Health Service in England, is shutting down its gender identity clinic for children after review found that it failed vulnerable under 18s. It has been ordered to close, exactly as you said, and this is due to a report put out by pediatrician Dr. Hilary Cass, who is leading a review of the service. And I also have that review, which I will post to the show notes. It's very long. It's very detailed. She and her team went and did interviews and assessments and all sorts of the right sorts of investigations as to whether or not this clinic, which has been patently hurting children for a long time now, should continue to be the one and only place that children who are presenting with some kind of gender dysphoria in Great Britain should be sent to. And the conclusion was a resounding no. No, they should not. So there need to be more options. There need to be more options besides affirmative care, which is if you wake up one day and say you're a turtle, you're a turtle. Nope, not that. If you wake up one day and say you're a toaster, you're a toaster. Nope, not that. If you wake up one day and say you're the sex that you are not, well, then yes, we have just the puberty blockers and then cross-sex hormones and then surgery for you. It's insane. And finally, it is stopping, at least in Great Britain, where it will be soon. Ja, hon säger det så bra där, Heather Heying, att om ett barn vaknar upp och säger jag är en sköldpadda, så säger vi inte ja, det är klart du är en sköldpadda. Nej, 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 nej. Ja, men jag är en brödrost. Nej, det är du inte. Jag är en flicka. Oh, ja, då står vi på pubertetsblockerare och könsöverskridande hormoner. Mm. Hur, alltså... Ja. Det är en sak att de här människorna som jobbar med det, men att föräldrar... Mm. Utsätter sina barn men, för detta, jag tycker det är svårt att... Folk dras ju med i olika trender, och du vet ju själv när du har skrivit om det går ju trender i lite allt möjligt. Du har ju själv skrivit väldigt mycket om falska övergreppsanklagelser. Som det, jag menar, ett tag heter det att hälften av alla människor hade blivit utsatta för övergrepp. Ja. Och det var ju inte rimligt om man tänker efter det lilla minsta, tänker jag. Och ofta börjar det i någon sån här tanke att det finns ett mörkertal. Det finns många som har varit utsatta för övergrepp som inte vågar träda fram. Det är sant. Mm. Men därifrån till att hälften av alla människor skulle ha blivit utsatta. Alltså, det skenar iväg då till att liksom, de är så extremt många att var och varannan människa har. Och det, jag tror det är lite samma grej som har hänt här. Liksom. Och alltid det här då att barn ljuger aldrig. Vilket är en fullständigt absurd tanke. Barn ljuger hur mycket som helst. De kan ju inte skilja på sanning och fantasi. Och det är just det som är problemet. Ju. Ja. Så vad, ja. Jag tror att det är... Alltså det är dels är det att... precis som när det gällde liksom incestövergrepp så skulle det liksom förklara... varför så många människor mådde så dåligt. Mm. Samma sak här. Ah, nu förstår vi varför du inte vill gå i skolan. Nu förstår vi varför du skär dig. Nu förstår vi. Det är den ena saken. Men också att det finns, tror jag, ett mycket större mått av sadism där ute i samhället än vad vi är beredda att erkänna. För att det var många som tyckte att det spelade väl ingen roll att oskyldiga pappor åkte i fängelse. Det spelade väl ingen roll. Det var ju så många skyldiga som gick fria ändå. Och likadant här. Ja, men vad spelar det? Att vissa, spelar det för roll att vissa barn får pitten av huggen? Alltså, ja, jag har inga belägg för detta, men jag tror att sadism är mycket mer utbrett än vad vi tror. Ja,
Du kan mycket väl ha rätt i det, Ingrid. Ja. Men hur som helst, goda nyheten är att Tavistock får stänga ner. Mm. Och som Keira Bell säger då i någon intervju här som vi läste, så är hon är mycket glad för det. Hon är bara orolig för att de här nya klinikerna man ska skapa, att de ska fortsätta i samma hjulspår. Mm. För hon menar på att det viktiga är ju nu då att man inte jobbar på det sättet som de har gjort. Mm. Och det får vi verkligen hoppas. Men du... Och jag tror att i och med att Tavistock stänger, som har varit världsledande, så kommer det att påverka de här klinikerna i många andra västländer. Mm. Och då blir det att vinden vänder igen, Ingrid. Just precis. Nu skiftar narrativet nämligen vad det gäller konflikten mellan Ryssland och Ukraina. Vi var ju inne på det redan i fredags. Mm. Att vi spanade det, och det var Alex Christoforo bland annat som var tidigt ute och gjorde den spaningen där, att nu händer det någonting här. Nu är västvärlden beredda att slänga Zelensky under bussen, och och av olika anledningar nu. Då hade ju Amnesty-rapporten kommit, och det fanns även andra tecken i skyn. Men nu har det kommit ännu fler tecken på att det här stämmer sedan i fredags. Det har ju det. Inte minst så sa Jens Stoltenberg att vi ska hjälpa Ukraina, och vi ska se till att det inte blir ett fullskaligt krig mellan Ryssland och NATO. Jag kan ha nämnt detta i fredags redan. Men det är mycket nu som tyder, och framför allt är det så att Amnesty-rapporten, när vi pratade om den i fredag, så var det ju att folk på sociala medier var tokiga, och att mainstream-medierna inte skrev om det. De väntade ju nämligen till att det hade blivit massiv kritik, och då skrev de artiklar att Amnesty fick massiv kritik. Ja. Inte själva rapporten vad den innehöll, utan de blev kritiserade. Mm. Men! Och själva rapporten för de som inte var med i fredags och som har missat det. Vad gick det ut på? Det gick ju ut på att Amnesty, det var säkert en massa andra, jag har inte läst hela rapporten, det var säkert en massa andra saker och ryska liksom krigsbrott. Men det som var det nya, det chockerande, det som du och jag har pratat om ända sedan detta började, men som ingen annan har pratat om, att Ukraina har medvetet försatt sin egen befolkning i fara genom att ha sina baser inne i städer, i bostadsområden. Och när de skjuter därifrån, så skjuter ryssarna tillbaka, och så dör civila. Så kan de gå ut och säga, kolla så Ryssland gör, de skjuter civila. Som vi konstaterade, det är Hamas-taktiken. Mm. Och även skolor och sjukhus. Ja. Och liknande då. Ja, förlåt. Fortsätt på din spin som du var på här. Ja, nu har jag tappat tråden. Har du tappat tråden? Men då fortsätter jag då. Och så ska jag säga så här. Och vinden vänder igen är alltså en bok av Vladimir Bukovsky, som var en av de främsta sovjetdissidenterna. Mm. Han dog 2019 och då boende i England. Men han satt ju i olika gulager och inspärrat som psykpatient och så vidare. Och den här boken handlar just om det, om hans upplevelse av 12 år tror jag han fick sitta inspärrad, då förklarat som sinnessjuk för att han var regim. Kritiker och formuleringen och vinden vänder igen, den syftar Ingrid på predikaren 1:5-1:7. Solen går upp och solen går ner, så skyndar den tillbaka till platsen för sin uppgång. Vinden blåser åt söder, så slår den om mot norr. Ständigt slår vinden om, slår om och vänder igen. Alla floder flyter mot havet, men havet blir aldrig fullt. Dit floderna har vandrat, vandrar de alltid på nytt. Mycket vackert, mycket klokt och verkligen välfunnet i det här sammanhanget. För precis så är det. Det blåser åt ett håll och så slår det om och blåser åt andra hållet. Och nu har vi stått i en stormvind av Ukraina patriotism. Hela världen har varit ukrainska patrioter, kan man säga. Och vi har skickat vapen utan att ha någon som helst kontroll över om ukrainarna visste hur man skulle använda dem. Mm. Om de hamnade på svarta marknaden, om de hamnade hos terrorister och you name it. Mm. Och vanliga
vanliga människor, vanliga män från västvärlden har åkt dit. En del har då gripits av ryssar och nu döms till döden. Vi vet att en svensk sitter i häkte och väntar på rättegång. För de anses då som legosoldater inte ha skydd som krigsfångar. Mm. Men det tog några dagar, men när det började sjunka in i människor vad som stod i den här Amnesty-rapporten, så ser vi tecken efter tecken på att folk kommer att använda detta som ett skäl, framförallt USA, för att dra sig ur den här konflikten. Mm. För jag tror så här, jag tror inte man kan lita på Amnesty helt och hållet. Jag tror att västvärlden använder dem för att göra rapporter som är, men jag tror inte att de ljuger rakt upp och ner, men jag tror att de har fått godkännande från Vita huset att publicera den här rapporten som berättar hur ukrainarna beter sig mot sin egen befolkning. Och jag gör tacksören på det också, därför att precis som jag sa i fredag, så tror jag inte riktigt att de ser de rysktalande som sin egen befolkning. Och jag har kollat det med fåglarna som säger, skämtar med mig, de avskyr dessa ryssar som de ser dem som. Mm. Och det är därför de beter sig väldigt illa mot dem. Mm. Så att nu helt plötsligt så, ja, vad är det för tecken vi har sett nu då på att... att vinden vänder? Ja, det är ett flertal sådana tecken. Och vi ska börja med en person som trendar på Twitter idag. Det är Roger Waters, som är en av grundarna av rockbandet Pink Floyd. Han är svårt vänsteranstruken, men det innebär ju inte att han inte hittar ett korn ibland. Och nu har han intervjuats av CNN, och bara det att CNN sänder den här intervjun, en om de har klippt och redigerat lite i olika versioner. Det är väldigt intressant att han tillåts säga detta på CNN av alla ställen. Ska vi kolla igen? Ja, det gör vi. Well, he's fueling the fire in the Ukraine for a start. That is a huge crime. Why weren't the United States of America encourage Zelensky, the president, to negotiate, obviating the need for this horrific, horrendous war, but we don't know how many Ukrainians. But you're blaming the party Russians. That got invaded. Come on, you've got it reversed. Well, any war, when did it start? What you need to do is look at the history, and you can say, well, it started on this day. You could say it started in 2008. Okay, this war is basically about the action and reaction of NATO pushing right up to the Russian border, which they promised they wouldn't do when Gorbachev negotiated the withdrawal of the USSR from the whole of Eastern Europe. When you say this, then I have to say, what about our role as liberators? You of all people. You have no role as liberators. World War II? Pearl Harbor. You were completely isolationist until that sad, that devastating, I would argue awful we were day always in, going to get in, and that pushed us in. But thank God the United States got in. Right? You lost your father in World War II. Thank God thank God the Russians had already won the bloody war almost by then. Don't forget, 23 million Russians died protecting you and me from the Nazi menace. Hey, and you would think the Russians would have learned their lesson from war and wouldn't have invaded Ukraine. Well, you fair? With all your reading, I would suggest to you, Michael, that you go away and read a bit more and then try and figure out what the United States would do if the Chinese were putting nuclear-armed missiles into Mexico and Canada. The Chinese are too busy encircling Taiwan as we speak, okay? They're not encircling Taiwan. Taiwan is part of China, and that's been absolutely accepted by the whole of the international community since 1948. And if you don't know that, you're not reading enough. Go and read about it. Okay. Precis som du sa här, så är det ju så att de har klippt bort. Vi såg på Twitter någon som hade sett originalversionen där han då pratar. För han säger ju så här, ja, när började egentligen kriget? Man kan säga att det började 2008.
Och sen så har de klippt någonting där, va? Du och jag förstår vad han syftar på. När han pratar om Minskavtalet. Exakt, men det gör ju inte gemene man, utan då framstår han som lite koko. Vadå 2008? Det började ju nu i februari 2022. Mm. Men han har ju helt klart för sig, han pratar om Minsk 2-avtalet där Ukraina lovade att lämna Donbassområdet i fred och sluta tortera och plåga dessa rysktalande människor. Och i alla dessa år har de vägrat att leva upp till avtalet de själva skrev på. Och så säger han ju då, ja, hur tror du USA skulle reagera om Kina placerade missiler, kärnvapenmissiler i Mexiko och i Kanada? Och då bara viftar han bort det med att de har fullt upp med Thailand. Vilket Roger Waters tyvärr, Taiwan, han tyvärr går på det, så han börjar prata om Taiwan istället. Men det är ju just det, jag tror det var första gången vi tog upp Ukraina-kriget så pratade vi om hur hade USA reagerat. Vi vet hur de reagerade när Sovjet ville placera kärnvapenmissiler på Kuba. Det blev nästan världskrig den gången, men det slutade med att Sovjet drog tillbaka missilerna. Precis, och som han konstaterar, han är också helt korrekt i det att NATO lovade Gorbachev när muren föll att man inte skulle avancera in i Östeuropa, och ändå har man gjort precis det. Ja. Och hamnade då precis på Rysslands tröskel. Så att, men det intressanta här är egentligen inte att, alltså, det är ju bra att han säger det här, men det intressanta är att CNN sänder det. Ja. Och att det kommer just precis nu, det säger någonting om vart vinden blåser nu. Det är det. Det gör det. Och det intressanta är att SVT verkar nästan varit först på den här bollen, även om jag tror det var ett misstag. Den 28 juli redan så visade ju SVT ett klipp från Reuters som visade hur folk, rysktalande ukrainare, liksom grät av glädje när ryssarna gav dem, de ryska soldaterna gav dem ryskt medborgarskap. Och jag kan förstå att de fick kritik därför att de hade tydligen inte talat om, alltså de hade inte satt in någon kontext, utan de bara visade detta rakt upp och ner. Men i jämförelse med hur mycket Ukraina-propaganda de har visat, så var väl det en fis i rymden att de visade detta lilla inslag. Men jag, som sagt, jag tror det här var någon slags misstag i arbetet, eller så var det så att någon på SVT tänkte, nu vänder det snart, jag tror vi kör ett inslag som är lite ryssvänligt. Hur det än har gått till, så är det intressant att SVT låg någon vecka före. Där. En annan spaning som vi gör, det är ju som vi sa i början, att CBS, som är ett av de fyra stora networks i USA, alltså motsvarande SVT och TV4. De har sända häromdagen en dokumentär, skriver jag, men det är ett längre reportage kan man säga, och som heter Arming Ukraine. Och fokus här är mycket, vart tar vapnen vägen som nu flödar in i Ukraina från västvärlden? Och det var vi inne på redan i fredags, men det intressanta som sagt var är att det här visas på amerikansk network television. Och även här dyker det upp en Amnesty-kvinna och har ganska intressanta synpunkter på, för att reportern undrar då, men även om det är så att det försvinner vapen och det kanske inte går rätt till, så kanske vi inte borde prata om det ändå. Ja, just det. Säger han. Och då svarar hon så här. We're seeing this incredible historic flow of weapons coming into Ukraine from the West, from the US and NATO countries. Do we have any sense as to where they're going? We don't know. There is really no information as to where they're going at all. What is more worrying is that at least some of the countries that are sending weapons do not seem to think that it is their responsibility to put in place a very robust oversight mechanism to ensure that they know how they're being used today, but also how they might and will be used tomorrow. Is it appropriate for us to be asking these questions in a state of emergency? You have a country that has been invaded by a larger neighboring force. Whatever it takes
to survive seems to be the name of the game. It's not just that it is appropriate to ask this question, it is absolutely necessary to ask those questions, because if we look back, we have so many different examples in Afghanistan, Libya, Iraq, and the situations where weapons that are meant for one purpose at a particular time end up going elsewhere, being used for other purposes. When ISIS took over Mosul in 2014, they, you know, came into possession of large amounts of new sophisticated weapons that US forces had left for the Iraqi forces. But, you know, Iraqi forces lost control of the city, ran away, and all that fell into the hands of ISIS. During a Department of Defense briefing in July 2022, a senior military official said that the U.S. is not tracking weapons, but are confident military aid is being used to combat Russian forces. And on July 19th, it was reported that Ukraine created a temporary special commission to track the flow of weapons into the country. I would call it incoherent policy, all right? If the United States policy is to support Ukraine in the defense of its country against the Russian Federation, you can't go halfway with that. You see what I'm saying? You can't create artificial lines, and I would challenge anyone to say otherwise. We're either in or we're not. Just det är ju liksom det här som är ett av problemen då, att man är både med och inte med i det här kriget. Proxykrig är väl den mest korrekta termen man kan komma på. USA bedriver ett proxykrig och västvärlden mot Ryssland. Och det äckliga i det, Ingrid, är ju att offren är ju naturligtvis de arma ukrainarna på vars slagfält detta utspelar sig. Jag vet, och här kan vi väl titta på den här bilden från bloggen Moon of Alabama. Det här har alltså krupit ut från ukrainska försvarsmakten, och jag har sett att Durankillarna har nämnt den, men har sagt att vi kan inte bekräfta att det är sant. Mina fåglar bekräftar att de här siffrorna stämmer. Sen kan inte jag svära på det, men mina fåglar säger att det här stämmer. Då är det så att deras armé jobbar bara nu på 43-48% av sin totala styrka. De som jobbar som sjukvårdare, de är på bristningsgränsen. Deras vapen, small arms, alltså lever k-pistar och sånt, det räcker inte till. Och hör nu här, 191 000 soldater, ukrainska soldater, har dödats eller skadats. Och då pratar vi bara den ukrainska försvarsmakten, inte legosoldater. Och det är det ena efter det andra, att det är ingen som bryr sig om de som saknas. Det finns inte ens någon statistik för det. Och alltså det är så bedrövligt. Och förstå nu det här. Detta vet ju naturligtvis västvärlden. Detta vet Vita huset. Detta vet Pentagon. Mm. Och de har dessutom blivit smärtsamt medvetna nu äntligen om att Ryssland inte alls förlorar på sanktionerna. Tvärtom har det aldrig gått så bra för Ryssland och den ryska rubeln. Och de skaffar nya vänner runt världen. Utanför västvärlden då. Mm. Så att de måste, det är därför vi ser att vinden vänder nu. Det här är inte av någon slump eller att väderleken har ställts om. Utan det är medvetet, därför att de har vägrat in i det sista att säga nej, men Ukraina kommer att vinna. Nu kommer en motoffensiv och ryssen ska blöda och allt det där. Mm. Nu måste de på något sätt rädda ansiktet. Det som finns kvar att rädda. Och det är därför narrativet nu plötsligt skiftar. Mm. Vår gamle kompis, du vet, som brukar vara gäst i podden ibland, Gonzalo Lira, han skriver på Twitter att the regime is a week or two away from cutting Zelensky and Ukraine loose. They're going to demonize him by calling him corrupt and a thief and declare the country a lost cause. Alltså, the regime, ja, det är ju hela västvärlden han syftar på då. Om en eller två veckor så kommer de att vända sig mot Zelensky fullständigt och kommer att demonisera honom, säga att han är en tjuv, att han är korrumperad och
ja, bara ge upp hela projektet, att det är hopplöst hela det här kriget. Och jag såg ju, ja det gjorde du också för den delen, men jag fixade ju ihop ett litet klipp med Gonzalo när han faktiskt var gäst hos Infowars här om kvällen. Ja, det var på Alex Jones show, men Alex Jones har ju haft fullt ut med rättegångar. Vi kanske får anledning att återkomma till det på fredag. Mm. Så det var McAdams som höll i Alex Jones show. Och vi har plockat ut ett mycket intressant klipp därifrån. Och för hör vi på vår kompis Gonzalo. Now give us your assessment of, does Western civilization as a whole have a future if we stay on this current course, or can we avert the worst case scenario, or have we doomed ourselves already? Where do we stand in history right now? I personally believe that the crash is inevitable, because you see, the people who are currently in charge of the regime in the West, I talk about Western Europe, the United States, Canada, and Australia, New Zealand. Well, the thing is, see, they are committed to this course of action of repressing any kind of dissent, because you see, at heart, I think that they recognize that they are wrong what they're doing. And see, what happens when you realize that you're wrong, but you know, you don't have the humility to accept that? Or you're afraid, because if you accept it and say, yes, I'm wrong, then people are going to discover all kinds of crimes that you might have committed. Well, your only solution is to repress more. The more people tell the truth about what's really going on, the more repression there's going to be. I mean, it's as simple as night follows day. See, the repression comes not because you're telling lies or telling things that are not true. No, the repression comes because you're telling things that are true. See, in the Soviet Union, they didn't bar the guy who was telling lies or telling foolish stories. They censored the man who was telling the truth about Stalin, about what was going on in the Soviet Union back in the day. See, and that's what's going on in the current regime that we have in the West. We call it the Biden regime, but it's giving too much credit to this Biden individual, this poor, decrepit, senile old man who's a criminal and a thief and a liar. But that's for another story. And also, apparently, a pervert. His own daughter says so in her diaries. But that's another story. It's not just Biden. It's this whole class of people. And their continued success, their position, their money, their livelihoods depend on continuing these lies. And so once your life depends on lies, you have to go more and more totalitarian, more and more extreme in how you push down anybody who tells the truth. En jädrans bra sammanfattning av läget av Gonzalo. Kan du snabb sammanfatta? Ja, alltså, det som jag fastnar absolut för, det går tillbaka till det här med Vladimir Bukovski. Det är inte de som ljuger som regimen straffar, utan det är de som talar sanning. Lögnare kan, de är själva lögnare, så att det är liksom att det springer runt folk och hasplar ur sig dumheter. Det är sanningen de är så rädda för, och därför kommer de att bli mer och mer totalitära. Så ni ska ju inte tro att bara för att vi nu ser att vinden vänder när det gäller Ukraina, att det kommer att bli toppen då. Det är ju inte alls så. Och det här är ju lika totalitärt som det andra har varit. Det är bara det att de vill inte bli tagna med byxorna ner. De måste försöka ändra detta nu innan det blir uppenbart att de har satsat på fel häst. Nu har de fortfarande möjlighet att säga, ja, men nu har vi ju förstått att Zelenska, han har ju ingen armé överhuvudtaget, och vapen han har fått, och har han sålt, och alltså någonting för att skydda sig själva. Ja, precis. Vi ska om en liten stund här, så ska vi se ett rykande färskt klipp från Duran, där Alexander McCurris liksom blickar lite framåt. Vad kommer det här leda till om det nu är så som vi spanar, och som ju Alexander Gonzalo och många andra har spanat, att nu vänder det, nu kommer västvärlden att vända sig mot Zelensky. Men vad händer sen liksom? Precis, det är det. Ja. Men innan vi ser det, så får jag bara nämna två saker. Det ena är att Sverige mitt i allt detta inte har fattat någonting. Utan Sverige, vi kan läsa nu i Samnytt att Sverige ska nu skicka mer militär hjälp till Ukraina. Den här gången ska de, jag hörde det här om dagen, att
britterna ska utbilda ukrainska soldater. Som vi hörde nu, 200 000 har redan dött eller är skadade eller försvunna. Så de, och de andra, alltså de har väl knappt ens gjort värnplikten. De måste ju utbildas, så att de ska då utbildas i Storbritannien. Och nu ska Sverige skicka hjälp, 120 instruktörer ska hjälpa till att grundutbilda Ukraina som sätts in i krig mot Ryssland. Sverige och Storbritannien är de två sista entusiasterna när det gäller detta. Och det är korkade med detta. Men alltså, hur lång tid tar en grundutbildning? Ja, en militär grundutbildning tar ju nästan ett år. Mm. Så, och jag menar, vi säger att det är i alla fall 3 månader måste de väl ha på sig för att, och då är kriget över. Mm. Vad är det här för dumheter? Mm. Ja, det var det ena jag skulle säga. Och sen så vill jag också säga, vad säger nu ryssarna om det här att vinden vänder och att Amnesty-rapporten och så? Och då har jag frågat fåglarna som säger att ja, ryssarna, de har reagerat ungefär, ja men det är ju det vi har sagt hela tiden. Varför trodde ni inte på oss? Vi har ju sagt det, vi har ju visat att de sitter i bostadsområden. Och så är de också besvikna på att den här rapporten bara tar upp det faktum att ukrainarna sett soldater i bostadsområden. Inte att dessa soldater faktiskt har skjutit ihjäl en massa människor i Donbassområdet. Och så har, men ryssarna har också noterat detta skifte vi pratar om, denna vind som vänder. Och de hoppas att väst nu ska ta sitt förnuft till fånga och lägga press på Zelensky så att han ger upp så att det kan bli en fred. Och det som skrämmer ryssarna är ju att Ukraina skulle bli en failed state i stil med Libanon, med total anarki. Och ryssarna undrar naturligtvis också, vart har alla vapen tagit vägen? Mm. Det här har även Alexander Makuris och Alex Christoforo varit inne på, just det här att, och även Gonzalo Lira för den delen och andra, att just att ryssarna hade ju kunnat mörda Zelensky dag ett om de hade velat det. Inga problem liksom. Men de har intresse av att hålla honom vid liv, för de vill ha honom som motpart i en förhandling. Och om Zelensky skulle försvinna, så vem ska då skriva på ett fredsavtal. Ja. Precis. För att det ska ha någon som helst bäring och att folk ska acceptera det, så måste det vara Zelensky. Mm. Men nu ska vi ta och kolla på det här klippet från Duran då, där Alexander Makuris kommer med en del intressanta, vad ska vi säga, förutsägelser. Han tittar lite i kristallkulan. Precis, för jag bara säga att de har då pratat om det faktum att Erdogan har varit i Sochi, eller han kanske är där nu i Ryssland och träffar Putin. Och de här två, de träffas ju nu var och varannan dag, känns det som. Samtidigt som Turkiet är ett av NATOs största länder. Det är jättekonstigt allihop. Men han spanar då att Turkiet inser att de kommer ha mycket mer nytta av Ryssland än av NATO och USA. Och Alexander tror att fler kommer att följa i Erdogans fotspår. What they now have to do is find some way to start to draw back. And we now have criticisms of Zelensky. We see comments in from Jim Garrity on National Review, as we discussed recently, that he's saying that Zelensky's being prepared as the fall guy for when Ukraine is defeated. And we see Stoltenberg coming along saying, well, we're there to support Ukraine. But really, the priority is not so much supporting Ukraine, that's a given, but preventing the war escalating and enlarging. In other words, we know Ukraine's going to lose, and we're now redefining the mission. It's no longer helping Ukraine to win. It's pretending that it was to prevent World War III. Yeah. All right. Any other thoughts? Covered a lot of ground. Whoa, covered video. A huge amount of ground. I think that the Ukrainian defeat in this war, which is coming, is going to have a major effect on political alignments in Europe.
I think it'll be, in spite of Stoltenberg's anxiety to redefine the mission, so we weren't really out to make Ukraine win the war. Nobody thought that would happen. It was all about preventing it expanding. Everybody, especially in the region, in Eastern and Central Europe, will see this as a major defeat for NATO, and at least for the Biden administration. And we're going to see, when all that plays out, we're going to start to see a big shakeout, and we're going to see different countries starting to reassess their policies. Erdogan is already doing it. That's why he's gone to Sochi. He's preparing Turkey for the position it needs to be in when Russia wins the war in Ukraine. And we're going to see other countries, Bulgaria, the various Yugoslav republics, perhaps Romania, perhaps some of the Central European states, Czech Republic, maybe Slovakia, I think very probably. And of course, first and foremost, Hungary. They're all going to start reassessing their foreign policies, reassessing their linkages, because they're going to say, at the end of the day, if there is a real war, the United States and NATO are not as strong as they made themselves out to be. They failed against the Russians in Ukraine. So we've got to rebalance our foreign policies. We've got to start repositioning. We've got to start opening discussions with the Russians. Ja, det här är ju intressant. Alexander Makuris, som förutom att han sitter så här och slår med sitt finger i bordet. Han blir så uppjagad, för det brukar han inte göra. Jätteirriterande. Men bortsett från det så har han en intressant tes som vad som kan komma att hända framöver. Och Turkiet har redan positionerat sig för att närma sig Ryssland, liera sig närmare med dem, och Alexander tror då att motsvarande kommer att hända med många andra östeuropeiska och centraleuropeiska länder, för att nu har NATO liksom visat, blottat strupen kan man säga. Ja, och förlorat. Ja. Och det är väldigt intressant, vi vet ju att Ungern, han säger att Ungern framför allt kommer att kasta sig om halsen på Putin. Det säger han inte, men jag som skulle vara lite rolig. Därför att Ungern har ju haft det jobbigt med det här, att de var tvungna att gå med på sanktioner. Och jag ser framför mig, Maria, det här kan leda till såväl NATO som EUs fall. Alltså, eller åtminstone en omdefiniering av de här. Och är det inte typiskt att Sverige försöker gå med i NATO samtidigt som precis NATO... Precis nu när NATO är helt ute. Ja, och den töntiga killen i skolan. Och det, liksom. Ja, exakt. Och men det bästa vore ju om EU kunde rasa samman. För det vi inte nämnde, men det är att den här Bukowski som vi har tagit titeln till det här programmet ifrån, vi såg ett litet YouTube-klipp med honom där han säger att när Sovjetunionen föll så kom EU istället, att EU, Europeiska unionen, gör exakt det som Sovjetunionen gjorde och försöker ta ifrån folk sin nationella identitet, skapa en slags ny människa, där var det Sovjeten och här är det Europeen, vilket bara syftar till att få oss att tappa vår identitet. Och det är ansiktslösa byråkrater som styr allting. Ovalda. Som vi inte har valt, ja, exakt så. Så att jag ser, det jag vill framförallt, det är att kriget ska ta slut så fort som möjligt. Så att inte fler ukrainare dör i detta vansinniga krig. Sen så ska jag säga att jag har inget emot att väst som utvecklas i en så totalitär riktning får på tafsen. För att det är ju inte längre som under kalla kriget när väst stod för demokrati och frihet och yttrandefrihet och så, medan öst var liksom kommunist. Så är det ju inte alls. Det har ju nästan blivit omvända roller. Ja. Så jag har inget emot att de får konkurrens om demokrati och yttrandefrihet. Ja.
Vi får se vad som händer framöver, Ingrid. Vi följer ju all utveckling med stort intresse och spänning och viss bävan. Men om ni gillar det ni ser och hör här idag, glöm inte att gå in på ingridomaria.se och stötta oss med en slant. Om ni ser det här på YouTube, tryck tummen upp. Och prenumerera på kanalen. Ja, prenumerera på Hopp för Sverige och tryck tummen upp. Och sprid gärna programmet. Ja. Det hjälper oss. Och kom ihåg, nu är det last call för bokmässan. I princip, vill ni vara säkra på att få biljetter så går ni in på svenskabokmassan.se, anmäler er och i meddelanderaden skriver ni Ingrid och Maria så får vi en liten slant av er anmälningsavgift. Och vi är såklart tillbaka på fredag och då blir det skruv. Det är vi inte, för vi är ju tillbaka redan imorgon ju. Ja. Vi har en intervju i morgon med en partiledare för att uppsticka parti. Mm. Det är vi. Men i den här serien som heter Nyhetshelgen och Nyhetsvecka så är vi tillbaka på fredag och då blir det sprutnytt. Mm. Och då ska vi bland annat jämföra de två medicinerna Ivermectin och den nu så populära Paxlovid. Mm. Mm. Det ser vi fram emot. Ha en bra underbar vecka fram tills imorgon. Då, vi hoppas att ni tittar på oss. Jag antar att vi lägger ut programmet redan imorgon, specialaren som vi gör. Ja, det gör vi nu. Mm. Gör vi nu. Mm. Håll ögon och öron öppna efter det. Och vi vill som vanligt lämna er med orden. Gud välsigne er. Gud välsigne er.